Ja, för där tänker jag, vilket ansvar kan man lägga på arbetsgivaren för att se till att en medarbetare som är senior håller sina kunskaper uppdaterade och utvecklar sig själv? Vilket ansvar har företaget och vilket ansvar kan vi lägga på individen? Ja, det där är också en fråga som kommer ganska ofta. Jag skulle säga att grundansvaret har man ju alltid själv. Alltså grundansvaret för att du ska utveckla dig och för att du ska komma liksom... men ha någon typ av utveckling framåt. Det ansvaret måste man ju ta själv. Mm. Man måste inse att möjligheterna finns och man måste acceptera att tiden går och man måste förstå att jag måste göra någonting av det. Man kan jobba på en platå en period. Sen måste man klättra lite grann kunskapsmässigt för att ta sig till nästa platå. Annars är risken att annars kommer någon annan upp och knuffar ner från den platån. Om man ska vara lite illustrativ. De här sakerna måste man ju också ta in, men vad företagets ansvar där kommer in, det handlar ju egentligen om att de måste göra det möjligt att utvecklas för alla i organisationen. Man måste visa att man utvecklar alla i organisationen. Alltså det vill säga, jag brukar säga att om man satsar på de äldre organisationen, då visar man för de yngre att det finns många och långa utvecklingsmöjligheter. Mm. Och det gör ju också att de yngre stannar längre i företagen.